24, 70, fin heltal m och n som ligger så nära varandra som möjligt och som är sådana att m är mindre än, nej, jo, m är mindre än logaritmen av 45 med basen 2. Nej, jo. Och n är större än logaritmen av 45 med basen 2. Jag skulle säga så här. Det är mycket, mycket enklare att säga så här. Log av 2 av 45 med basen 2 är större än n med mindre än n. Ska vi först definition. Så har vi 2 upphöjd till x är lika med så nära som 45 om och endast om x är lika med log av 45 med basen 2. Men det finns ingen exakt. Den andra är, kan jag säga, 2 upphöjt till 5 som är 32 och 2 upphöjt till 6 som är 64. Så jag skulle säga att m är 5. M är lika med 5. Och n är lika med 6. Varför det? Därför att 5 är lika med log av 32 med basen 2. Alltså då har vi 32 där redan. Som är mindre än 45, men egentligen det är 5. Och det är 64 är 6. Är lika med log av 64 med basen 2. Så det är den som vi pratar om. Så den här x som vi har här är mellan 5 och 6. Alltså den här som vår x är mellan 5 och 6.